42:27 Restaur andel av det stora terrängens area är färgad. Så ska vi titta först. Den färgade, så arean på den här färgade. Ja, blå skriver jag istället då, så att ni... Blå. Så har vi höjden på den är H. Så har vi basen gånger höjden dividerat med 2. Okej. Hela. Arean på det hela. Basen är 2B. Höjden är 2H. Hoppas jag. Höjden här är 2H. Dividerat med 2. Så får vi. Den här blir 1. Så har vi 2BH. Och så ska vi göra. Hur stor andel så har vi delen av det hela. Delen är b multiplicerar med h dividerat med 2. Och hela är 2bh dividerat med 1 egentligen. Så har vi bh dividerat med 2 multiplicerar med 1 dividerat med 2bh. Så har vi h blir 1. B blir 1, så har vi bara 1 dividerat med 4. Så den här färgad är bara en fjärdedel. Om den här är parallella, den här och den här, kan man se egentligen, jag kan kanske kan visa så, kan man se egentligen att det är så. Det är 1, 2, 3, 4. Så en av dem är blå. Så en fjärdedel. Och man kan se egentligen ungefär hur stor är det.